Filare in diretta, chiaro. Dai Andreas, inizia su Tomer, all'estero. Vill ni och fri. Hela vägen att Kevin får svårt, hela vägen Johan. Fortsätt! Bra jobbat Kevin, bra lyftas Andreas, bra Leo. Nu är vi igång, härligt. Thank you.
min position. Över Niklas, in 20 meter. Okay.
Thank you.
Stefan är med. Kom igen nu.
Eller nu måste vi börja vårda bollen. Det finns ju mycket ute som helst.
7 minuter. Kliv upp, Omar! Kliv upp! Fredrik! Målande! Du är först!
halva dåliga. Vill jag vara direkt? Fokus, spela. Akke Omar, till varsin sida som är beredd. Nej, mitt backa var det. Hela på!